I den här fysik 2-uppgiften så handlar det om att kombinera kunskaper om kaströrelse med ett i allra högsta grad verkligt exempel. Och det verkliga exemplet hämtas från en fotbollsmatch, den första matchen på Friends Arena om inte jag minns fel. 14 november 2012 gjordes ett väldigt spektakulärt fotbollsmål av Zlatan. Vilket förstås kräver att man kollar på det. Nu hackar ju en sån här inspelning extremt mycket, men förhoppningsvis kan ni som inte har sett det här googla fram Zlatan Unbelievable Bicycle Goal. Yes, så den här uppgiften handlar ju då om att försöka koppla detta skott och reda ut hur snabbt egentligen Zlatan sköt den här bollen. Och då var väl egentligen min tanke när jag gjorde den här uppgiften att man skulle ha filmen. Att man skulle så att säga som elev försöka kolla på filmen och bedöma de data man behövde. Men eftersom det blir så bökigt så har jag istället mätt upp de grejer som behövdes ungefär. Ungefär 27 meter lär det ha varit mellan platsen där han sköt och målet. Och sen uppskattade jag att höjden över marken var typ 2,2 meter när han träffade. Och kollar man på filmklippen så ser man att det är ungefär 2 sekunder tills bollen landade på marken inuti målet. Så att med dessa ungefärliga data ska man då försöka bestämma hastigheten. Och ser man det här från sidan så handlar det helt enkelt om att Zlatans fot, där har vi den. Ja, en bicycle goal. Hur ritar man det? Bra fråga. Typ något sånt här. Här är Zlatan med hans. Ja. Här är då Zlatan och han träffar bollen och enligt min uppskattning så var det 2,2 meter över marken. Jag vet inte om den stämmer, men vi utgår ju från den här. Stämmer nog ganska väl. Zlatan är ganska lång. Han träffar då bollen. Den flyger i en vid båge. Sen träffar den marken. Här är då målet. Denna extremt icke-skalenliga bild visar att den här sträckan är nu 27 meter. Och att tiden bollen var i luften är 2 sekunder. Så tiden innan bollen här motsvarar 2 sekunder. Och tiden då bollen sparkas till motsvarar 0 sekunder. Kan man då börja med att fundera på, ja, men vad var tiden när bollen var högst upp? Var det 1 sekund? Nej, det här är en sån situation där man inte kan göra det enkla resonemanget. Därför att det är en höjdskillnad mellan där bollen skjuts iväg och där bollen landar. Så hade vi vetat den här tiden, då hade man kunnat tänka att tiden i mitten, den är precis halva den där. Men nu måste man ta hänsyn till den där höjdskillnaden och kan därmed inte snabbt dra någon sån slutsats om tiden här uppe. Men det finns jättemånga sätt att gå vidare här. Det allra enklaste sättet är att börja med hastigheten i x-led. För hastigheten i x-led, eller ja, vi säger bara i x-led. I x-led så gäller att grundteorin för all kaströrelse är att i x-led så är det konstant hastighet.
Och så kallar man sträckan för x oftast. Men då har vi ju ett grundproblem här. För vi vet att det ska ta 2 sekunder. Vi vet att höjden ska vara 2,2. Men vi är ute efter V0. I många fall här så kan man ju dela upp V0 i ett V0x och ett V0y. Båda de delas upp med hjälp av vinkeln i fråga. Och den hastigheten som det handlar om här. Ja, det skulle i så fall vara den där V0x som alltså skulle vara V0 gånger cosinus vinkeln i fråga. Men nu har vi inte det där resonemanget. Vi vet inte vinkeln, men däremot så vet vi att tiden var 2 sekunder och sträckan var 27 meter. Så att den har uppenbarligen rört sig 27 meter på 2 sekunder och det ska vara konstant hastighet i x-led. Så via det här resonemanget kan vi nu räkna ut hastigheten i x-led som då blir de här 27 metrarna delat på 2 sekunder. Det vill säga 13,5 meter per sekund. Det var den ena biten. Den andra biten då, hur får vi den? För vi kommer ju behöva 2 stycken komponenter. Vi kommer behöva en i y-led och en i x-led. Den i x-led har vi precis hittat. Nu ska vi på något vis hitta V0y för att sen gå bakvägen och hitta vad V0 är då, med hjälp av Pythagoras sats. Och för att då hitta V0y i det här sammanhanget, ja, då måste vi utnyttja att på två sekunder har bollen i y-led gjort en rörelse att först kastas upp och sen ramla ner. Och då ska den ha ramlat ner 2,2 meter längre ner än där den började. Låt oss då ställa upp ett grundsamband för det som gäller i y-led. Så utgår vi från det. Vid y-led ska det vara en accelererad rörelse. Och i en accelererad rörelse så blir sträckan V0y gånger t minus gt kvadrat genom 2. Och då vågar jag påstå att då t är lika med 2 så är bollen 2,2 meter längre ned än den startade. Vilket vi kan tänka som att inför vi någon slags koordinatsystem så kommer vi nu ha en negativ koordinat som motsvarar 2,2. Då får man försöka tänka sig att det finns en koordinataxel i x-led här. Och det finns en koordinataxel i y-led här. Varvid den här punkten 2,2 ligger på minusdelen av y. Y-axeln och därav y är lika med 2,2. Så vi frågar helt enkelt, eller minus 2,2. Vi frågar helt enkelt, men vilken är den V0y som efter 2 sekunder gör att den hamnar på precis minus 2,2 i y-led? Med andra ord, vill vi byta ut alla våra t, finns på 2 ställen i den här ekvationen, i det här uttrycket mot siffran 2, det där och det där, och så vill vi dessutom byta ut vårt svar då, vårt y mot det svar som vi visste att bollen skulle hamna på. Men den här uppgiften som sagt var ju tänkt från första början att man skulle samla de här datorna själv. Och då blir det en liten annan svårighetsgrad på uppgiften. Framförallt en annan fysikalisk förmåga. Man ska förstå att sånt här faktiskt beskriver verkligheten och inte bara en massa teoretiska uppgifter i en lärobok. Men nu har vi en ekvation där V0y kan bestämmas. Och V0y får vi då genom att först räkna ut den här G2 kvadrat genom 2. Ja, det blir G delat på 2. Släng över den så det står minus 2,2 plus G delat på 2. Och sen dela hela det svaret med 2. Vilket betyder att vi ska ta fram våran räknare och knappa in. Börja med att ta bort det där och så knappa in minus 2,2. 2,2. Yep. Plus 9,82 delat på 2
och sen dela hela svaret på 2. 1,355. Verkar det vara ett rimligt svar? Nej, det verkar inte vara ett rimligt svar. Och det kommer ju av att jag har en tvåa fel här. Jag gjorde min matte lite väl snabbt. Jag strök den där, då står det bara 2G kvar. Det står inte G delat på 2. Det gäller ju inte slarva, det ska alltså vara ett gångertecken här. Och sen delat på 2. 8,72 då. 8,72 meter per sekund. Och nu har vi då de sammantagna komposanterna av hastigheten. Vi har hastigheten i X-led. Den var bestämd till 13,5. Vi har hastigheten i Y-led som var bestämd till 8,72. Och när man ska slå ihop de här så är det Pythagoras sats som gäller. 13,5 i kvadrat plus 8,72 i kvadrat. I kvadrat plus 13,5 i kvadrat. Och så roter ur. 16,1 meter per sekund. Eller om man hellre vill svara i kilometer i timmen. 16,1 gånger 3,6 gånger 3,6. Då får vi 57,9 kilometer i timmen. Vill man så kan man förstås räkna ut en vinkel här också. Om man nu tycker den är intressant. Och den vinkeln borde bli enligt trigonometrin arktangens av 8,72 motstående till den vinkeln, inte V,72, 8,72 delat på 13,5 och så dessutom då arktangens av svaret 32,9 grader. Och Zlatan sköt 32,9 grader och 57,9 kilometer i timmen när han gjorde det här fantastiska målet mot England enligt de här uppskattningarna.